Nu kommer ni att få prata med varandra. Nu måste ni prata med varandra sen efteråt. Svenskarna ska arbeta och inte supa, har finansminister Anders Borg sagt. Och i senaste budgeten kom förslag på höjd alkoholskatt. Det rimmar illa med vad du vill, Willy Nilsson. Din bok som du har skrivit heter Drick för livet. Ja, nej, verbet supa har ingenting med vin att göra. Men och det borde vår finansminister känna till också. För du tycker just vin är liksom en dryck som man kan ägna sig åt ganska ymnigt. Du dricker sedan 20 år tillbaka en halv flaska om dagen. Ja, det gör jag. Idag ungefär också? En halv flaska. Ja, absolut. Det kan till och med bli kanske något glas mer också. Men inte ofta, det varierar. Du ser bara positiva effekter på hälsan. Ja, men det beror på vilken typ av vin man dricker. Det är av avgörande betydelse. Det stora problemet i Sverige idag, det är alla dessa boxviner som finns, som är toppade med sulfat. Och sulfat som ger en huvudvärk dagen efter. Men du måste, om vi sätter åt sidan huvudvärk och så, jag tänker levervärden, allt det där man brukar förknippa med ett stort alkoholintag. Jag hade valmöjligheter. Det var nämligen på det viset att jag gjorde en rutinundersökning för 20 år sedan. Och då konstaterades att jag var en briserande bomb. Då hade jag en valmöjlighet att ta tabletter, statiner. Och så var det högt blodtryck och så det. Och sen så får man statin och får man muskelvärk. Och då valde du vinet istället? Ja, muskelvärk och sen så i sin tur kortison. Och sen hade jag helt plötsligt en handfull tabletter som jag skulle ta. Och då sa jag, nej, jag tar vin istället. Och hur ser dina värden ut idag är man ju lite nyfiken på. Ja, det var jag själv också. Och de är perfekta. Okej. Ja, och jag har tagit tester. Det är det enda gången jag har belastat sjukvården på 3 år. Genom att ta 3 olika tester. Och kolesterolet är helt perfekt. Vidar Aronsson med bakgrund i nykterhetsrörelsen. Beskriva vin så här som en hälsodryck, vad tänker du kring det? Ja, det är väl inte så ovanligt tyvärr. Och det är lite typiskt och tråkigt tycker jag när vi ska prata om alkohol som är en av de största folkhälsosjukdomarna och jättestort problem för att skapa sociala problem. Då är det som vi ska prata om är Willy Jönssons lite kärleksförklaring till vin. Där han har skrivit en bok där han glorifierar och berättar hur bra allting är med vin. Och det tycker jag... Nej, det har jag inte. Du har inte läst boken uppenbart. Den heter Skål för livet och du säger att du ska dricka en halv... Nej, titta, Skål för livet. För livet. Den heter Drick för livet. Ja, Skål. Men innebörden är ungefär densamma. Ja, innebörden är ungefär densamma. Och min grundpoäng är egentligen att vi har en samhällsdebatt där alkoholen glorifieras till någonting den inte är. Och det är grundproblemet. Och vi vet att det är ett stort problem och då tycker jag det är jättekul och bra att Alliansen och Anders Borg vill införliva det liksom vallöfte man har sagt. Vi ska höja priset lite. Är han ansvarslös, Willy, som skriver så här och pratar så här? Jag tycker det, för det finns jättemycket forskning där vi vet att det är vid små mängder om man är gammal, över 35-40 år. Ja, gammal utifrån mitt perspektiv. Så här gammal. Ha vissa positiva effekter, men vi vet att. För Willy vet jag inte hur det är, men generellt, en halv flaska vin är dåligt. Och jag tror alla vet det. Alla ser det runt omkring sig att alkohol kommer med massa dåliga sidor. Ser du inte alls de negativa aspekterna, Willy? Nej, det gör jag definitivt inte. Jag har aldrig mått bättre än vad jag gör nu. Men då tänker du bara på dig personligen, eller? Ja, jag får ju tala för mig själv naturligtvis. Ja, Willy, jag har inte mått bättre än nu. Och jag är 25 och jag har aldrig druckit alkohol. Så att, med det är bevisbördan att man ska använda sig själv. Då kan ju vem som helst hävda någonting. Och då måste vi ändå utgå ifrån lite, vad vet vi fungerar? Vad vet vi om vinet? Vinet är det mest hälsosamma dryck som finns. Och den beskattas mest hänsynslöst utav... Vi släpper in My Skarsgård i debatten här. Vi släpper in My här också. Ja. Vad är det du tycker han tar i med? Nej, men att säga att vin skulle vara den mest hälsosamma dryck som finns, ja, men det reagerar jag på. Du är som jag sa idag, inledningsvis här, jag sa, skulle jag ha druckit den mängden som du dricker varje dag så skulle jag utvecklat ett beroende och jag gjorde det också. Och skulle man rekommendera människor att dricka den mängd du anser vara bra så är det för de flesta inte bra och många skulle utveckla alkoholrelaterade problem. Vi vet i forskningen att en liten mängd... Också. Ja, jag är läkare också. En liten mängd alkohol. Och då talar jag alltså om kanske 1-2 deciliter max om dagen
kan ha positiva effekter ja. På hjärta och kärl. Ja. Men så fort du dricker mer, så fort du kommer över det, så får du tvärt emot en negativ effekt på hjärta och kärl. Vad säger du om det? Första, ett vanligt första tecken på en hög alkoholkonsumtion. Ja, men, det är högt blodtryck. Jag menar utan sjukvård och jag menar jag håller mig konsekvent. Jo, men du, jag kan ta ansvar om jag ja. Sätter en flaska men på du, bordet. Tänk dig då att någon människa som är 92 år och har rökt hela sitt liv säger ja, men det är okej att röka, titta på mig, det är bra. Då vore det inte så bra om vi alla börjar röka för att det är ofarligt röka, att man kan bli. Ja, men röka, vi har inte pratat om det. Rökning, det är någonting helt annat. Så du får tala för dig själv. Nej, My, jag får fråga om du hade hört det du säger. Vänta lite, My, om du hade hört det här när du var aktiv alkoholist eller vad man nu säger, då är du nykter alkoholist. Vilket då skulle intryck jag hade jag du tagit, och det är det jag möter, tyvärr. Vad hade du tagit så då? Möter jag många människor som har fått problem, som har fått alkoholproblem. Men då hade du gillat men det här som med glädje eller? Tog till sig de här forskningsrönen när de kom. Att det var nyttigt med lite vin. Men de hörde bara att det var nyttigt med lite vin, men inte hur mycket det skulle vara. Och då är det lätt att man... Att det blir mer och mer. Om du inte tänker bara på din egen erfarenhet utan ser till vad det är för budskap du sprider, Wille, hur resonerar du kring de här sakerna? Jag försöker tala om också att det är oerhört viktigt att man dricker rätt typ av vin. Ett vin som är gjort på rätt sätt med respekt för naturen. Och vi talar hela tiden i boken om att man ska dricka måttligt. Och vad är måttligt? Vi säger 3 glas vin. Tror ni jag sitter och dricker 3 glas vin på tvären på kvällen? Nej, så är det inte naturligtvis. Utan man kan ju faktiskt fördela det på en hel dag. Även om det känns suspekt för många att dricka ett glas vin till lunch, så är det alldeles utmärkt till måltid. Jag måste ändå bara säga det. För jag tycker att Wille är inte ett jätteintressant exempel. Han är en som pratar om det här. Problemet är att varenda löpsedel vill skriva om hur nyttigt det är med vin. När vi själva verkligen vet. Vi har hört väldigt få vinet räddade mitt liv. Vi vet att det är jättemånga människor som får negativa konsekvenser. Hanna-Karin Gränsman, du är inte så glad över. Vi började tog avstamp i den här tänkta skattehöjningen. Det är inget för dig. Nej, alltså, vi har inte ett alkoholproblem i Sverige. Hur kan du vara så kategorisk med det? Eller hur vet ja, du det? Därför att det är inte alkoholen i sig. Vi har ett problem med ångest i Sverige. Vi har människor som mår dåligt av olika orsaker. De kanske inte har stöd från familj och vänner som behövs. Vi kanske har en sjukvård som inte kan, att man vänder sig dit eller att man får inte problem när man hamnar i krissituationer. Och vad gör människor då? De hittar alternativa strategier. De här strategierna, det är alkohol, det är kanske droger, det kan vara att man skär i sig själv och olika former av den här typen av beteende. Alkohol i sig, det är ju skillnad på bruk och missbruk. Alkohol i sig är inget farligt, inget problem, det är någonting som är neutralt. Vad säger du om det, Mi? Var det din ångest som var problemet eller var det alkoholen? Nej, för mig så var ju problemet att jag fick ångest när jag drack alkohol. Och det är jag inte ensam om. Det möter jag många som tror att de dricker på grund av sin ångest eller sin depression. Och när de slutar så försvinner ångesten och depressionen. Det är inte alls det finns naturligtvis ovanligt. Så finns det ju en växelverkan här. Men visst är det så att väldigt många använder alkohol och utvecklar alkoholism på grund av att man inte mår bra. Ja, det är faktiskt enligt forskningen inte så vanligt då har vi, som man då tror. Då har vi olika syn på forskningen ja, i så fall. Ja, det måste vara. Det kan vi prata om sen. Vilken forskning du tittar Nej, men, men den här synen är ju, för Hanna-Karin, det är ju ändå... Den långsamma trenden, eller man säger långsiktiga trenden, är att vi dricker mer i Sverige och var tionde ungefär sägs ha ett problematiskt förhållande till alkohol. Ja. Är inte det för mycket? Alltså för mycket och för mycket. Alltså igen, det är inte bra att vi har 10% som mår dåligt oavsett vilken orsak vi har. Naturligtvis så tycker jag att det är bra om vi kan hjälpa människor med vad de än behöver så att säga för att kunna leva ett bra liv. Det är ju inte det, men vi måste skilja på bruk och missbruk. Alltså all alkoholreglering, vad den gör, vi kan inte bota missbruk med lagar. Ingen kommer kan vi inte sluta det, missbruka. Vi kan göra det. Alkohollagstiftningen har varit en framgångsrik metod för att förebygga problem. Och så är det, vi vet att om vi dricker mer i samhället så blir det mer problem. Och det är inte så att man kan skydda sig till en liten grupp som utvecklar alkoholproblem, utan det är vem som helst nästan.
nästan som kan utveckla ett alkoholproblem. Vissa har lite lättare, andra lite svårare. Och att säga att vi inte har ett alkoholproblem i Sverige, det är liksom ignorant, då kan vi knappt ha en diskussion. Nej, men, jag vill ändå säga det. Om vi ska prata om skattefrågan, då kan man samhällsekonomiskt se, ja, 100-200 miljarder kostar alkoholen samhället. Vi får in 20 miljarder. Mm. Det är absolut rimligaste vore att höja skatten. Men du vill sänka den ytterligare, va, Hanna-Karin? Ja, jag ser ingen anledning, för som sagt, alkoholen är inte problemet i grunden. Problemet är att folk mår dåligt och hittar inga andra strategier för att lösa sina problem. Men om vi höjer priset, då konsumerar man mindre. För att vad och det hjälper, det löser inget problem. Men jag kan förbjuda alkoholen helt och hållet, vi tar bort den. Mm. Då kommer folk att hitta andra saker för att hantera den problematik de upplever. Så vi måste hitta, vad är grundproblemet? Grundproblemet är att folk inte mår bra. Så men då vill jag ändå bara lägga in, det som ändå är viktigt att lyssna på. Och det är så här, om jag höjer alkoholskatten, så är det inte så att de som är alkoholiserade kommer att dricka mindre för att de har ett beroende. Det är inte ett val som de gör. De tänker inte, ojsan, nu blev skatten högre, men jag kan strunta att jag är alkoholist just idag. Nej, men jag håller med. Det löser inte alla problem. Men jag vill ändå bara säga, jag vill lägga in det här. Det är inte heller så att min alkoholkonsumtion, om jag skulle ha någon, bara påverkar mig själv. Du får då låta så att det skulle vara så att det bara är jag som skadar sig. Men vi vet det, till exempel 385 000 barn växer upp i en miljö där alkoholen har problem. Och då kan man liksom inte säga så här. Då kan man inte säga så här. Skilja på vin och alkohol. Ja, vin och starksprit. Vin innehåller i problematiska 85% miljöer. Och jag tror det är jättemånga som kan vittna om. Jag sa att vin innehåller 85% vatten. Kanske 13% alkohol. Det är stor skillnad. Och vi måste tala om överhuvudtaget. Det stora boven är inte vinet. Det är läskedryckerna. Det borde vara skatt. Högre skatt. Ja, men då lämnar vi just den här debatten nu. Så då stannar vi i denna. När vi pratar. Men när vi talar om det här. Den potentiellt skadliga effekten av det vi dricker, så är det alkoholen. Inte om det är i form av vin eller öl eller så. Utan alkoholen i sig är skadlig. Om vi har en del av publiken som har viktat här också. Jag måste krogen och kolla hur folk beter sig vid när krogarna stänger vid 3-4-5-tiden. Mm. Ser det vackert ut på stan då? Vad tycker du? Nej, jag tycker det ser bedrövligt ut. Mm. Du tycker det, det är därför man slutar att gå ut sedan 5 år. Jag tror det. Vi pratar om måttfullhet. Och jag menar, dricker jag ett glas vin till exempel, som på lunchen, så är det borta på en timme. Det är en person på 90 kilo förbränner 12 centiliter per timme. Men Niklas, och sen är det helt där, borta. Visst är det så att du testade också Willys modell och en halv flaska? Alltså inte en halv flaska om dagen, men alltså, jag har ju druckit typ samma mängd, skulle jag nog säga. Ja. Under perioder, alltså jag upplevde att i början var det ganska nice liksom. Men sen hände saker i mitt liv som gjorde att jag kanske inte hade samma mentala styrka. Men, liksom. Och det gjorde att jag blev orolig, fick ångest, blev nojig för saker och ting. Och det gjorde faktiskt saken bara värre. Mm. Och ända sedan jag har dratt ner på allt det där, så upplever jag att jag känner mig mycket tryggare och säkrare än vad jag någonsin gjorde när jag gick runt och typ identifierade mig med att typ, fan, jag är konstnär och dricker vin, du äter lite grönt. Ja. Det är romantiska helt enkelt. Det har ju att göra med vem man är och hur man är funtad. Liksom. Ja, det är precis med poängen. Har du hittat en metod och en teknik som fungerar. Och människor är ju olika, man mår bra av olika saker. Och det är väl det som är min poäng. Jag dricker väldigt sällan alkohol. Men jag lägger mig inte i. Vill du dricka en halv flaska vin om dagen, gör det. Vill du inte dricka, så gör du inte det. Och därför är alkoholbeskattning ett så bra metod. För det riktar sig inte in på en enskild person. Det går till exempel. Nej, det är alla som har ett måttlighetsdrickande och en god attityd till alkohol. Nej, vi skattar inte alla. Som straffar. Det är mig som straffas. Nej, det är inte du som straffas. Jo, det är jag som straffas. Straffas. Det är det som blir konsekvenser. Men varför ska jag betala 200 kronor för en flaska vin? Men om det är ekonomiskt vi pratar om, så är det jag som straffas. För idag kostar det samhället 100-200 miljarder med alkohol. Och staten får in 20 miljarder. Jo, det är absolut alkoholen. Men Hanna-Karin, jag får bara fråga dig. Visst har du en personlig erfarenhet av att förlora en anhörig till missbruk? Mm. Ja, min lilla syster dog för 9 år sedan av en heroinöverdos. Men tänkte inte du ens då att reglering kunde vara en bra sak? Just precis då när det hände så var det för mig fullkomligt självklart. Vi ska förbjuda allting, ingen mer får dö. Och det är en väldigt naturlig reaktion, det är en väldigt känslomässig reaktion. Varför lämnade du den nu? Jo, just därför att jag insåg de här sakerna att igen, varför missbrukar min syster, varför missbrukar de flesta? För att det finns någonting
när det gäller min syster till exempel, så fanns en fruktansvärd ångest. Och hon fick inte den hjälp och det stöd som hon hade behövt. Vad säger du om det vidare, att man går på andra faktorer som gör att man vill söka upp? Jag tycker det är bra också. Men vi vet väldigt enkelt, om vi höjer pris på alkohol, då dricker vi lite mindre. Då är det lite färre som hamnar i missbruk. Nej, den får vara väldigt kort, Billy. Väldigt kort. Min dotter, hon har mycket gemensamt med mig. Hon heter My. Hon fick allvarlig leukemi. Som för 5 år sedan. Jag är inte hundra på att vi hinner höra hela berättelsen. Men det är så pass intressant så att hon fick hjälp utav vinet att överleva. Både socialt och... Klockan 22. Tack för att ni var med. Ja. Du får fortsätta berätta för dem som är här. Tack så mycket. Tack. Tack så hjärtligt. Tack allesammans.